Hej, jag heter Annika Nilsson och jag jobbar som produktchef frö på Lantmännen. Efter ett torrt år så kan vi ha skadade insådda som är gjorda våren 2023. Och för att hjälpa dem igång och även reparera befintliga vallar så har Lantmännen tagit fram blandningen Mira Renovera. När man ska hjälpså sin vall så är det viktigt att det finns ett bestånd i vallen. Och när man väljer arter att hjälpså så ska man välja storfröiga och snabbetablerade arter. Mira Renovera innehåller engelskt rädgräs, rajsvingel och ängsvingel som alla kommer igång snabbt. Välkommen att höra av dig till din säljare för att veta mer eller klicka in i vår e-handel för att beställa och läsa mer om Mira Renovera.